Sköt med lite lugn och ro innan tjejerna kommer till den här dramalektionen. Vet du vad som har hänt? Någon har snott min cykel! Hej Matilda. Hey. Alltså fattar du det? Någon idiot har snott min cykel! Hoppsan. Hej, nu är jag här. Hej Isu, välkommen, hey. Välkommen. Alltså går det att dricka vattnet här? Alltså jag är så törstig, jag har en sån där redovisning idag igen, du vet. Hur är det med kärleken annars då? Det är bra. Nej, hej allihopa! Hej, Lisa! Hörrni, kolla på detta! Kolla vad jag har lärt mig! Nu kom jag inte ända ner. Nej. Men det var för att jag inte var uppvärmd. Ja. Hej allihopa! Hej Lisa! Hej Madde! Hej Thomas! Åh, så jag har lyftat här. Vet ni, de har fått in skitgoda clementiner på ICA nu igen. Är det okej om jag äter några? För jag har inte ätit någonting sedan förra måndag. Madde, du måste sköta det där bättre. Är det någon som har sett Saga och Maja då? Nej, jag har ingen aning. Ja, det betyder ungefär hej. Maja, vi vet ju det. Du har bara gått en termin på den där skolan och du har pratat engelska. Du kan fortfarande svenska! I know! Men det är så roligt att prata engelska. All the time else. Alltså, kommer du ensam? Vad har du syrran då? Hon är så trög! Jag orkar inte hålla reda på henne hela tiden. Det är skitjobbigt, you know. Hej. And where have you been? Du kan väl åtminstone ringa så man vet var du är! Vadå? Du vill inte min mossa... Mamma... Du vill inte min mamma, eller? Peter! Kommer inte Peter idag, menar jag? Va? Peter kommer idag, Matilda. Du behöver inte vara orolig. Ja, han kommer lite sent, bara... Vad bra, vad bra. Ja. Hej allihopa! Ja, se där, ja. Här kommer han. Hallå, Matilda! Alltså, vet ni? Jag blev face-rapad idag. Yeah. Vad blev du, sa du? Alltså, hörni, kan jag bara få visa dans? Ja, men tyst lite, Lisa. Alltså, face-rape är engelska och betyder att någon har varit inne på ens... Och vad heter det på svenska? Facebook-konto och skrivit något typ stupid, you know. Ja, men skit i det nu! Någon har snott min cykel! Va? Matilda, sluta tyck synd om dig själv hela tiden. Tänk på mig istället som ska komma hit varenda måndag och höra dig tjata. Varför skulle jag tycka synd om dig? Det är väl mest synd om mig som har blivit av med min cykel? Ja, men om ni ska hålla på och tjafsa sådär så äter jag lite mer klämma. Lägg ner nu det här tugget. Jag tycker att vi måste bestämma idag om vi ska göra den där föreställningen vi har snackat om så länge. Ska vi göra en galenskaparna föreställning eller ska vi sitta här och tugga varenda gång? Hörrni? Ja? Kan jag bara få visa några danssteg mer? Men Lisa! Det går skitfort! Alltså, låter ni visa Thomas? Det är skitnice, really! Show us, sweetie! Alltså, jag måste bara säga att jag tycker ni är så duktiga. Jag vet det, Peter. Saga? Ja? Vad sitter du och funderar på då? Jag försöker bara lista ut hur det här ordet uttalas. Ordet? Ja. Vilket ord menar du då? Men, du vet det där. Snittilla, snitt. Ja, jag vet vilket ord du menar. Ja. Snylttitta. Just det, så var det. Snylttitta. Ja. Alltså, det stod ju det här manuset vi fick förra veckan. Varför ska jag få alla svåra ord för? Jag faktiskt syns här. Ja, men nej, nu är jag verkligen klar. Ska vi börja nu? Alltså, jag gick med i den här gruppen för att spela teater. Så kan vi inte göra det då? Va? Alltså, hon var ju helt klar med poängen. Och var fick du luft ifrån, va? Mm. Matilda. Alltså, var ni tjata? Jag tycker nu istället att vi... Har vi bestämt att vi ska göra den här föreställningen, då ska vi göra den riktigt bra. Vi ska till och med överraska publiken, så bra ska det vara. Va? Ja, är ni med på det nu? Ja, men då kör vi! Ja, gör vi riktigt bra!
nu kanske ni undrar, går det verkligen till sådär på kulturskolans dramalektioner? Ja, och vårat svar på det är, precis så går det till. Alltid är det någon som har något viktigt att diskutera. Är det inte face rapes så är det killar, tv-serier eller filmer. Thomas och Peter får helt klart stå ut med mycket tjejsnack och struntprat. Men det är just det som inspirerar oss. Vårt motto är, det är ur skitsnacket idéerna föds. Och nu, ett år senare, går vår första föreställning av stapeln. Men det är även första framträdandet under vårt nya namn, Sen ankomst, som absolut inte har någonting med sena ankomster att göra. Galenskaparna efter tjejen är humorgruppen som har inspirerat oss till att göra den här föreställningen. De är några av Sveriges mest framgångsrika inom genren humor och var från början två olika grupper som startade sitt samarbete 1982. Tillsammans har Galenskaparna efter tjej producerat 28 scenproduktioner i form av revyer, krogshower och turnéer, 5 tv-serier, 8 filmer och cirka 30 musikalbum. De står bakom succéer som Macken, revyerna Stinsen brinner och Skruven är lös och hitlåtarna Gött att leva, Pappa är en italienare och Grisen i säcken. Innan vi börjar vill vi be stänga av era mobiltelefoner samt informera om att nödutgångar finns förutom längst bak i salongen också längst fram till höger i salongen och längst in till höger bakom scen. Vi vill också tacka ljud- och ljustekniker Christer Sandén samt våra musiker Sven-Erik Johansson och Lasse Svensson samt Kulturskolan och Skillingaryds teaterförening och våra scenarbetare. Utan er hade inte den här föreställningen varit möjlig. Jag heter Madeleine. Och jag heter Maja. Sen ankomst tackar för att ni har kommit hit och välkomna er till kvällens föreställning. Mycket nöje! Snokande mitten. Men jag gör bara mitt jobb. Då får det bli mycket enklare för mig om ni har tv. Jaha, men nu har jag inte det. Får jag komma in och titta? Nej! Då har ni tv alltså. Nej, jag har ju ingen tv. Men varför får jag inte komma in och titta då? Men vad ska ni titta på? TV förstås. Ja, men jag har ju ingen tv. Jag vill väldigt gärna se det. Ni kan väl inte se någonting som inte finns? Men ni kanske gömt den i ett skåp. Ni anar inte vad folk hittar på för att komma undan flera avgifter. Hur far som helst. Skicka iväg den till okända släktingar i Dalsland. Måla om den och bägna på badrummet så att det ser ut som en tvål. Upp den på vinden och lägga tobakskartong och presenningar över så man inte hittar den. Skicka iväg den på posten utan adress så man inte får ut den när man kommer och hämtar den. Jag vet med om allt, allt, allt. Är den för kort? TV-verket tjänstekvar det här. Och det vill jag bara säga dig att hade de betalt i tv-sätt så hade de varit glada. Hör på här nu. Jag har ingen tv. Så det är så. Men vänta lite, vänta. Får jag ställa en väldigt enkel fråga till er. Gunders barn, säger dig någonting? Ja, det är väl han som är på tv ibland. Då har ni tv alltså! Nej, jag har ju ingen tv! Men vad har ni sett i Gunders barn då? Han finns ju bara på tv. Min syster har tv. Så ni sitter och snyggt tittar på tv och ser syster? Hon har berättat om honom. Vad är det som rör sig där inne? Vad är det för galna bilder? Vad är det för någonting? Det är akvariet. Har ni akvarie och inte tv? Människa, vad är det med? Bryr du inte om det? Förresten, vad gör Arne Weise i ett akvarium? Det är inte Arne Weise, det är brax. Han är brax i akvariet. Är ni inte riktigt klok? Vad skulle jag annars ha den i torktumlan?
Nu tar vi det väldigt lugnt här. Man står inte och driver. Vad är frågan om här egentligen? Jag trodde det var hemglass. Man finns bara pinnen kvar. Man ska inte göra så här mot mig. Det är väldigt synd om mig. Ja, jag ser det. Inget roligt jobb jag har alls. Jag ser tv-apparater överallt. Vart jag kommer, vart jag går, vart jag sitter, vart jag står. Kan inte gå nu. Jo, jag ska gå. Ursäkta att jag stör så fruktansvärt. Ursäkta, var det ni som hade beställt den här? Ja, det stämmer det. Var ska jag ställa den? I vardagsrummet till vänster, där inne. Nytt barskåp. Så snyggt då. God afton. Du som har dött.
vara? Och hur? Vem är min fader? Och vem är min svågor? Hur ser man skillnad på tall och på ful? Vem har gjort texten till Kalle på spången? Hur många sockerkakor går i ett ägg? Dessa frågor som håller mig fången! Du hade bra du. Du som blev slängd i en vägg. Hejsan, prins Hamlet. Hur mår du? Titta, Ophelia. Skön som en tratt. Jo, tack. Det knallar och går du. Men jag har inte fått sova i natt. Och stackars min prins och han grubblar. Alltid förvirrad varenda minut. Ja, själv är jag glad så jag bubblar. Och titta på honom så glad han ser ut. Nej men sluta Ophelia, sluta med svamlet. Här står jag kvar fylld som en ko utan häst. Ja, jag är lycklig min kära prins Hamlet. Snart är jag fri från ett liv fyllt av pest. Fri från det kaos som du skapar när du far runt här och gapar. Det ska jag snart slippa höra. Vad ska du göra? Jo, kära prins, kan du tänka dig? Jag ska till floden och dränka mig! Livet seglar och sveva. Jag måste fortsätta leva! Jag såg prins Hamlet, en tråkig knodd. Flöt av ångest, äckel och galla. Usch, farbror kung, botten är nådd. Du är den som är dummast av alla! Sluta nu upp med din galen Mattias. Du spyttas ju så det klias. Trött som ett tråkig Hamlet, lägg av. Och lägg tillbaks den där i sin grav. Allt sedan djupet kung här har stämningen skiftat. Skål du med Hamlet, din svettige fjärt. Nej, drick inte vinet. Det är förgiftat. Är jag förgiftad? Så har jag börjat tvätt. Det var gift i vinet du drack. Och himmelska makten, gudskelov tack. Slipper jag denna psykostopid. Går ju runt hörnet och ut i vår tid. Ja men vinet var ju mitt i förbannade knöl. Du har ju sagt att du helst vill ha öl. Åh kära hustru, så härligt det känns. Fri från prins Hamlet och hans existens. Fri från allt detta svårmod och stim. Slippa gå runt här och prata på rim. Fri från allt detta lösa regg. Hur många sockerkakor åt kunde hej? Åh du, ditt själviska svin. Ta mitt förgiftade vin. Hur ska jag nu kunna dö, har du tänkt dig? Gör som Ophelia gjorde. Går det fri från all denna sorgliga sylt. Hej då, nu går jag och tar in en skylt. Nej, jag sticker till närmsta krog. Oj, jag hann inte. Jag dog. Denna egofixerade gris. Jag måste också fördö på något vis. Jag vill säga någonting, Hamlet. Av ångest och hat. Kanske jag dör av ditt tråkiga prat. Jag går ner i spagat! Det är något hat under min fot. Det är tur att grenen tar emot. Vad är tråkig, prins Hamlet, min son. Blott av tristess. Ja, nu faller vi ifrån. Jag måste upp ur denna spagaten. Så jag inte krossar den lilla apparaten.
Hämnden jag bär på är grulig och stor. Hamlet! Din mörk! Nu förklarar du dig. Här dödas alla. Men vem dödar mig? Lugn, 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 lille Laertes. Och dämpa dig nu. Först är det jag som ska dö. Inte du. Hittar du något i snoken? Så där står det inte i instruktionsboken. Då ska jag inte bråka. Men här sitter jag i en krocka. Använd du svärd du har. Så som du lärt av din far. Pizza, pasta, papaya.
här var farbror Frej tar fram. En liten ryggsäck och nu ska ni höra vad man med en ryggsäck kan göra. Händer på magen och fitten blir fin. Så har vi gjort oss ett hängbuksvin. Titta här vad farbror Frej tar fram. En liten lakrits och nu ska ni höra vad man med en lakrits ska göra. Sätter på läppen och krullar i crush. Så har vi gjort oss en vintermustasch. Hej! Oh, hej farbror, hej! Hej alla barn, nu blir det barnprogram. Titta här vad farbror Frej tar fram. Ett litet finger och nu ska ni göra vad man med ett finger vill göra. Stickte i näsan och skojar i skål. Så har vi gjort oss ett mellanmål. Gott! Åh, oh, hej med farbror Frej. Hej alla barn, nu blir det barnprogram. Titta du här vad farbror Frej tar fram. En liten klubba och nu ska ni höra vad man med en klubba kan göra. Slå den i huvudet och dunken i dun. Så har vi gjort. Nej, det kommer de visst att göra, för de har på Sigge.
såklart. Morbror Sigge, tomte, han blev jättesmickrad. Det är första gången han fått ett förtroendeuppdrag. Snart kommer tomten, tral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 a! Hej allihopa! Jag tänkte bara gå till pressbyrån och... Ja, tack ännu en gång för förtroendet. Tack Fredrik. Tack Gunilla. Ja, det här betyder jättemycket för mig. Oh, hej då lille Josef. Morbror Sigvard ska bara gå till pressbyrån och köpa shampoo. Ska du tvätta håret? Man säger bara så. Egentligen ska jag bara gå och byta om till jultomten. Skynda dig så kanske ni är tillbaka innan tomten kommer. Men snälla lilla Josef, du förstår att det är morbror Sigge som är tomten. Nej, det är inte morbror som är. Vadå? Han är ju troende. Ska man ju vara på julen. Det här är tomten då. Okej. Okay. Ja, jag vet inte riktigt vad jag ska säga. Det är ju första gången och premiär och så. Men det är roligt att vara här och jag har rest långt. Eller nej, det kanske jag inte har, men... Men det är trevligt att det har gått så bra så långt. Och för mig personligen är detta en seger. Ja, inte bara för mig personligen, utan för alla i min närhet. Och jag skulle vilja tacka min mamma och min pappa för att de har stöttat mig. Och mina lärare i skolan för att de har uppmuntrat mig. Och min syster och svåger, Gunilla och Fredrik, som har trott på mig hela vägen fram hit. Tack alla! Ja, och för mig personligen är detta ett lyft, ett kliv, ett längdhopp! Ja. Och jag kommer nu att säga min replik. Och jag hoppas att ni kommer till gången. Finns det några snälla som vill bli med barn här? God jul hela vägen! Vad är ni här då? Ja, vi firar jul. Tomten har ju kommit. Yes, där är du ju! Jo, det är så att jag bor granna här mitt emot och jag har lite maskerad. Åh, fick jag i timmat? Sketskoj, jag lovar. Vi sjunger sånger på afrikanska istället. Små grororna, bara macka junti. Så går vi runt kring en hasjöpasha jimpi. Sketskoj, jag lovar. Åh, helga, ålabonga, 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 hä! Sketskoj, jag lovar. Jo, det är i alla fall så att min syrra är här och hälsar på. Och hon har med sig två riktigt tomtesugna skitungar. Och jag sa att vi har ingen tomte i år. Vad tusan gubbe sa de då. Ja, vi har ju inga tomteprylar kvar. De eldade vi upp förra året för att de luktade ju huggorm. Så nu är min fråga till dig, tomtefar. Ursina, Kina. Ursina. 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 Ja, det ordnar sig, ska du se. Min fråga är så här. Kan du hjälpa mig? Kan du komma in och lussa för oss? Du får 100 spänn. Nej, jag är lite upptagen. 200 spänn? Okej då. Jag ska bara gå till pressbyrån och köpa lite mer schampo. Nej, det där var ju inte tomten. Det var ju bara morbror Sigge som hade klätt ut sig. Lura ett barn på julafton. Fy tusan! Bra Josef! Nu har du blivit vuxen. Det är bara så länge människan tror på tomten som han är lycklig. Vem har sagt det? Hon kan ju hållt. Har inte jag några julklappar nu? Jo då, det är ordnat för länge sedan.
Pappa har sett över sina teleaktier för dig. Va? Lura ett barn på julafton? Nej, fy tusan. Banlån. I banlån? Ja, en beige. En beige? Ja. Är du säker på att du vill ha det? Ja. Kan du vänta ett ögonblick? Perry, kom. Perry. Lyssna på detta. Lyssna här. Vad är det du sa att du ville ha? En polotröja i banlån. Har vi det? Nej. Ja, men du ska ut och kolla på lagret för säkert skull. Nej, det är nog ingen idé. Nej. Ja, men, vi kanske har någon i skylten. Knappast. Har vi någon överhuvudtaget? Nej. Nej. Så ni har inga banlånpolos? Nej, vi har inga banlånpolos. Är de slut? Ja, fruktansvärt! När får ni hem nya? Ja, jag vet inte, men du hade väl beställt Perry? Jajamensan, men det var slut med jag. Är de så populära? Vi skulle inte kunna ta hem en åt mig. Nej, det går nog inte. Det var inget annat du ville ha då? Jo, då skulle jag vilja se på ett par terrylenbyxor. Terrylenbyxor? Ja, helst med sydda pressväxor. Jag ska ha dem när jag går bort. Nej, det har jag redan. Nej, jag är ledsen, men vi kan nog inte hjälpa dig. Ja, men varför annonserar ni så här då? Va? Vad har vi gjort? Det senaste från USA, banlånpolos och terrylenbyxor, butik Tipptopp. Ja, men det här är ju butik Flipflop. Flipflop? Då har jag ju gått fel. Jag skulle till butik Tipptopp. Affären som alltid är först med det allra senaste. Har det blivit in med banlånpolos, Perry? Jag vet inte. Perry? Heter hon Perry? Var håller vår son husgudit? Han gör sina läxor. Men vi ska ju spela tennis. Vi spelar alltid tennis vid den här tiden, det känner han ju till.
Ja, men han har en väldigt svår styrning imorgon. Göran! Kom hit! Ja, men lugna ner dig lite, Lennart. Men han ska inte smita från tändningsen på det här viset. Han tycker ju bara att det är viktigt med skolan. Han vill skaffa sig en rejäl, ordentlig utbildning. Ja, så han blir något. Han ska ju bli tennisproffs. Han behöver ingen utbildning. Vet du vad de tjänar de här? Jerry och Villander. Edberg och Nyström och Gunnarsson och Pettersson och Sundström och jag allt de heter. Nej. Miljoner tjänar de. De behöver ingen utbildning. Att spela tennis, Gunnit. Det är det nya nu. Alla spelar tennis. De läser inte. De behöver ingen utbildning. Vad hade Björn Borg varit med utbildning? Va? Ja, en ny vd för Menta. Nej, se på mig bara. Min son ska inte behöva gå samma väg som jag och sluta som taskig generaldirektör med futtiga 500 000 om året. Oj då. Ha? Tänk om jag hade fått spela tennis istället. Då hade vi bott i Monte Carlo, kasinot, Rivieran och Tata. Och jag hade varit ihop med en 17-årig från Åmål. Och jag hade fått ett underhåll på flera miljoner. Vad säger du? Ja, det är synd att du inte fick spela tennis. Jag säger det. Vad är det jag sa? Göran! Vad håller han på med? Ja, men snälla Lennart, han vill ju inte. Han förstår ju inte sitt eget bästa. Det gör han visst det. Han är ju intelligent, pojken. Han har högsta betyg i alla ämnen. Mm? Vad har han i tennis? Ja, men tennis finns väl inte på skolschemat? Nej, just det. Tennis finns inte. Men slöjd har de. Ha? Slöjd! Det är hårresande. Det är 1986 nu, Gunnit. Och han släpar fortfarande hem såna där fåniga fröstickor och skärrädor och pingviner i trä och allt vad det är. Sånt ska göras i Hongkong! Ska inte våra barn hålla på med i skolan, inte? Som några andra körerbrytare. Göran! Vad håller han på med? Ja, han har en väldigt svår skrivning imorgon. I latin? Latin? Ja. Vad är det frågan om? Ska han bli munk? Han är bara väldigt intresserad av språk. Jag säger bara en sak ut. Volley! Tajbria och EKAI. Det är de enda språkkunskaper som han behöver. Ja, men snälla Lennart, han har ju ingen tallhand för tennis. Det har han visst. Han har drack. Ja, jo, det har han. Nej, nu går jag och hämtar honom. Nej, det får du inte! Det får jag väl? Ja, det är klart du får. Men det vet jag väl att jag får. Nej, Lennart! Ja, han är inte där. Är han inte där? Var är han? På stan. På stan? Driver han kring på stan? Nej. Vad gör han på stan? Han provar bara ut en frack. En frack? Ja, det skulle ha blivit en överraskning alltihopa, men du förstår, han har ju forskat lite på lediga stunder. Jaha. Och nu har han gått och fått Nobelpriset i kemi. Vad säger du? Det var det grövsta! Mitt framför näsan på mig! Gör man så mot sin far? Nej, men Lennart, är du inte stolt? Nej! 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 Men han är ju den yngste Nobelpristagaren hela tiden! Men Björn Borg var 15 när han vann sin första Davis-gubbat! Nej.
en stund och är det frukost. Ja, det är bara lite vanligt underhållsarbete. Så är det sprängande? Nej. Det gjorde det där jag bodde förut. Ja. Hela kvartet försvann. Oj då. Vad äter du för något? Ja, det är bara en vanlig ostmacka. Det där gröna, är det paprika eller? Ja, det är paprika. Jag kan inte äta paprika! Jag ramas ut då! Jag har fyllt med gas i tarmen! Jag får ärva det av min kusin. Han fick operera bort sin. Han var som en bläckfisk när han fick ut ett. Tjänar du bra på detta eller? Det varierar. Det gör det. Du, vilken fackförening är du med i? PTK eller ABF? ABF? Ja, jag tänkte vad det. Hörde du på hotellet var det morse? Nej. Det var hemskt vilka svåra frågor han hade. Alltså. Jag kunde inte en nöd. Du vet, förra veckan kunde jag en. Två veckor var svaret. En båt kör med en hastighet av 4 knop mot en brygga. En meter innan bryggan saktar båten ner till 3 knop. Hur lång tid tar det att laga bryggan? Kunde du det? Nej. Jag slår upp ett. Det tar 14 dagar. Det gör det faktiskt. Vet du, skulle jag inte bara kunna få en? Va? Vad sa du? Skulle jag inte bara kunna få äta min frukost i lugn och ro? Och förlåt. Det var inte meningen att störa alls nu. Nej. Jag har inte pratat med någon på 3 år, sen katten dog. Du såg ju väldigt trevlig ut och så. Satt där alldeles ensam och så jag tänkte du vill ha lite sällskap. Men jag kan ställa mig här borta. Här kan jag stå så stör jag inte. Stör jag? Alltså jag menar väl inte så. Det är klart att du får stå här borta om du vill. Jag förstår precis vad du menar. Det är väldigt många som har svårt för mig. Men du, jag kan ställa mig här borta. Här kan jag stå. Och ifall det kommer någon kan jag be att gå på denna sidan så det inte knastrar asfalten där du sitter och äter. Alltså, jag menade verkligen inte så. Hörru! Kom hit, vet jag, så delar vi den här sista mackan. Jag kan ju inte äta paprika, har sagt.
damer och herrar. Apropå lycka, så tänkte vi ha en liten debatt här borta i debattsoffan. Ja, och våra gäster här idag är de här fina, mycket sympatiska herrarna som kommer här. Ja, vi har alltså Yngve Börjesson, bankkamrer, Ronny Pollux, egenföretagare med en liten persienfirma, Larsson Svärd, taxichaufför, och Bengt Bolero, poet. Mycket, mycket välkomna hit idag. Ja, ni har en liten udda sak gemensam. Kan ni berätta vad det är? Ska du berätta, Yngve, vad är det som är så speciellt med er fyra? Ja, vi är vänner. Vi är aldrig ovänner. Nej. Fantastiskt. Ja, vi har alltid samma åsikter om allting. Och ni träffas ofta? Vad gör ni då när ni träffas? Ja, vi sitter hemma hos varann och är överens bara. Jaha, hur då? Vi sitter och är det några. Ja, men hur går det till? Ja, kanske vi tittar på någon tv-program och Ronny kanske säger vad kass. Och då säger vi att också det var kass, säger vi då. Är det så? Men tycker ni så då alla fyra? Att det är kass? Men ni verkar ju så olika. Ni har ju väldigt olika jobb alla fyra. Men det är inga problem. Nej. Och det är inget sex inblandat. Nej. Jo. Bara vänskap. Ja. Tänk att då är det bara till att gratulera. Tack. Hur träffades ni? Ja, det var en slump. Berätta. Ska jag? Jo, det var i vårdcentralen. På väntrummet. Vi satt där och väntade alla fyra. Det var innan vi kände varandra. Jag var där för magen. Foten. Huvudet. Röva. Ja, där var ni inte riktigt överens i alla fall. Jo då, det var vi. Vi var skämtade lite. Nej, vi var där för magen. Alla fyra? Ja. Vad hände sen? Jo, vi satt där och väntade jättelänge. Och efter 4 timmar hade det inte hänt någonting. Vi har inte sett en människa. Det var nedlagd i vårdcentralen. Men vi blev inte arga. Vi blev vänner. Det blev bra i magen. Nej. Men vad är det hemligheten med just er fyra? Varför har just ni lyckats bli så fina vänner? Personkemi, kanonkemi. Men vad har ni för planer för framtiden nu då? Ja, vi hoppas att vi ska kunna vara vänner i fler år framöver. Skulle inte det gå så hoppas vi att vi ska kunna vara vänner i alla fall. Ja, vi kommer väl inte mycket längre än så. Vi får inte igång någon konflikt och ingen debatt heller. Nej, alla kan ju inte vara ovänner här i världen. Nej, just precis. Tack så mycket för att ni kom. Tack. Varsågod.
Inte jag. Det är inte första gången jag ser den bilen här. Är det något fel på den eller? Den står ju mitt framför dörren till soprummet. Ja, den kan väl sedan slängas. Säkert, säkert. Vad är det med dig då? Är du grinig idag? Inte mer än vanligt du. Jag har vaknat på fel sida bara. Ja. Jag ska säga som det är, Roger. Vadå? Jag är inte pigg. Vad sa du? Jag är inte pigg, sa jag. Är det Lisbeth eller? Ja. Jag tror inte att du kommer längre. Tycker du om henne då? Hej. Vadå så? Vadå? Ja, då är det bara att skita hit. Det kan jag inte göra heller. Det skulle jag ha gjort. Du fattar inte detta, Roger. Ja, vad ska du göra då? Jag vet inte. Är hon knepig mot dig eller? Ja, det blir konstigt ibland. Jäkligt konstigt. I morse, vet du, på frukosten var det tjat hela tiden. Tjata, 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 tjata! Tjenare, Milton. Hej. Hallå, Egon. Jag sa du drar iväg på semester. Ja, det är så väl. Och husvagnen som är i år igen? Ja. Vad kostar det? Ja, du. 150 spänn. Ja. Men du, är det någon vidare med husvagnen egentligen? Jag får ju bara ligga och kölka i 70 hela tiden. Jag menar, på semester vill jag gärna frästa lite, va? Nej. En sak ska du ha klart för dig, Roy. Vadå? Jag har prövat nästan allt som finns att välja på. Kampa, hyra båtar, paddla, cykla eller gå. Jag har semestrat på de allra konstigaste sätt. Och äntligen jag funnit hur man ska semestra. Man ska ha husvagn. Semestern redan klar. Man ska ha husvagn. Det har jag sett att alla har. Man ska ha husvagn. Och stuva in familjen i. Man ska ha husvagn. För då blir man fri. I många år så var vi inte särdeles beresta. Vi hade varit i Askersund och Pressbyrån i Knesta. Men så en dag sa jag till frugan väldigt men bestämt. Vi skaffar oss ett hus som går på jul och därmed en ska ha husvagn. Med kylskåp, tv, dusch och spis. Man ska ha husvagn. Det finns så många frågor. Man ska ha husvagn. Och den ska vara stor och fin. Man ska ha husvagn. Tänk på apelsin. 5 minuter fast att bo, 5 minuter koster. 5 minuter fler och jo, 5 minuter kloster. 5 minuter Örebro, 5 minuter fler. Känns på ett drott och väx mot hell. Man ska ha husvagn. Så på semester är det mitt kropp. Man ska ha husvagn. Och röra och vackra sig. Man ska ha husvagn. Och köra ut och stanna till. Man ska ha husvagn. Tänk på att se. 5 minuter Stockholms stad och 5 minuter skärgård. 5 minuter sol och bara 5 minuter herrgård. 5 minuter grus och tråd och köra här och samma.
Klara då. Så vill du ha chips? Nej. Ja, bjud på dem, Eivor. Hälsa Roger. Ja, det ska jag göra. Hej du, hej du. Roger! Nu går vi hem. Jag är inte klar. Ja, du får göra resten i mun. Ja. Ja, vad var det för liv här ute då? Det var Milton med hela familjen, med husvagn och allt. Vad tjatar ni om? Ja, du. Han berättade om husvagnar och semestrar och allt vad det var. Gasol skulle han ha. Skulle han ut och kampa? Ja, det sa han. Då går vi hem. Ja. Thank you.
Tack.